Isoleringsband är ju som ett årgångsvin. Det är... Den här är 2007 från Prerov i södra Tjeckien. När det var när Färjestad hade Djurgården borta, kom han till Djurgården som en sån här. Har Stefan fått smaka på sportdrycken här? Direkt också. Också bra. Nej, men vad fan, målet är så stort! Ja, vi hörs då, hej. Tja, det heter Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Men den här gången är en ny skepnad. Under de två senaste åren har jag besökt alla SHL-klubbar och tagit med an lagets stjärnor i diverse hockeyutmaningar. Det har gått sisådär. Den här säsongen lämnar jag hockeyn och går över till en helt annan värld. Istället för tjeckiska dragskott så blir det smashar, dunkar, strikes och bisakletas. Det blir som vanligt surr med spelare och fina möten med mina nya lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Kommer till Örebro, Bern Arena. Här är bandy. Ja, innan vi ska dra igång hela det här så vill jag testa. Jag har aldrig åkt på bandyrör förut. Jag vill inte lämna något åt slumpen. Så att jag har fixat utrustningen och det är lite annorlunda, säger de. Fast jag som allkonstnär är ju... Jävla! Shit, vilken jävla... Lovanov! Ska du ha armbågsskydd? Det är som konståndningsgriller för fan. Ta i här framme. Det kommer bli svårt på utmaningen om det ska vara... De här. Ett tips för... Och utveckla banden lite är att de kör med riktiga skridskor. Då kommer den säkert bli ännu vassare. Mitt i skottläget. Filmning. Kolla själva. Här. Och nu tror jag att jag är sämst på grillen, men... Det är inte lätt att åka med. Alltså. Jag ska bara hänga in i kryss. Ranström, pinnen. Balja. Ja, vi sitter här och väntar på spelarna, som vi brukar göra. Jag är lite sugen, om vi inte känna på isen. Jag ska möta Anchen och Mastomäki. Anchen ska stå, så att... Det är lite en duell mellan han och mig. Jag går ju ofta höger kryss. För mig är det helt omöjligt att missa en straff i bandy. Det är inte bandyanpassat. Se om det finns någon klut kvar i grabbarna. Ja, är det mäter det också? Ja, vi brukar köra när vi kör sprintträning och sånt där, att försöka ha det, vet, med mäta lite grann. Hur snabbt gillar ju tävla de här jävlarna. Får jag, kan jag vara med eller? Ja. Tror inte jag slår många av dem här. Det ser ut som man har klämt i skenan i dörren. Det ser ut som min klubba säsong 1. Det är vast. Om det tror jag kan gå fort. Det där går fort som fan. Sen de här jävla limfabrikerna som är här också, det är inga jävla... Det får inget grått. Det är 90 kilo benböj, djupa knäböj där, så det är... Ja. K
Kåberg kör ju vita handskar. Jag kör ju en liten halvhyllning. Det här är bra rent fightingmässigt. De här hårda... Det är som han Wolverine. De här kan ju åka ut. Om det blir riktig kalabalik. Är det många som kör den här linningen, grabbar? Ska ni spara in på tejp också? Isoleringsband. Ja, det är bra. Kommer du spara in? Kommer grabbar bara köra en tejpning per år? Ja, klassiska. En del skulle behöva vara det för att få fast pucken. Ja, det är inte så på våran tid när man lirar. Där alla hade lite teknik. Vad fan var det? Trelleborg eller vad fan det hette? Som jag lirade i? Nej, men som gjorde tejpen. Här är ditt kärtejp. Inte äkta. Snackar han om Trelleborg? Det är tjeckiskt. Det här är alltså, isoleringsband är som ett årgångsvin. Det, är, det här är 2007 från Prerov i södra Tjeckien. Strax söder om Prag. Min fabrik som ligger där. Den här har jag kört många gånger. Den här är inplastad. Boxfresh. De här kan ju gå på svarta marknaden för 2-3 tusen. Om du har en riktig äkta. Jag investerade ihop med Mygga Marlin och Tommy Mutt i en isoleringsbandsfabrik. Det gick åt helvete. Ni taggade, det är bra stil. Ska vi matcha lite sprinter nu? Jag tänkte det, men kolla in rören istället. Det är inte många som kör den här slipningen. Klart. Det är ingen topic med den där eller? Nej, mycket. Jag har slagit upp armbågarna. Lite topic på det också. Sitta och håna mig för topic så går han själv rakt in i fällan. Jag hänger på. De här, jag visste inte att det var dom. Hade jag vetat det, då hade jag sagt ja direkt. Det här vinner mig lätt. Jag är med och kör en race här. Det var inte långt vi skulle åka. Eller? Hur långt? Nej, här mellan bara. Det är den här korta. Det är verkligen spurten. Jag gör alltid lite kort för att det ska vara gratis. Han bara, tiden har blivit mycket bättre för han ska hålla jobbet kvar. Ja, men det är, han jobbar kort för att få bra tider. Så ja. Så kan han gå upp till högsta höns och säga, fan grabbarna har förbättrat. Ja. Jag har fått grus i skridskon. Får du bandy sen eller? Ja, det ska bli riktigt kul. Ja, men kolla här, grillarna. Oh, jäklar. Det är inte bra. Det blir inga hockeystopp idag. Jag ska med och spurta lite mer tänkte jag. Ja, bra. Om det går med den här jävla... Med de där. Långa skär bara. Långa skär. Fast det är skön. Någon kan översteg med dem här. Det här, man får köra såna här. Bra grabbar. Åh nej. Kryddpaketet är med. Ska du sprinta? Fan, ska du åka och köra de här jävla lätta? Är det lugnt eller? Fan, har ni har inga gnagarsvin i lagen? Shit. Ska du inte ha bandgrejer på dig? Jag har ju för fan. Det ser ju ut som du. Det ser ut ungefär som ditt suit när du spelar. Hur är det här? Jävlar vad snygg du är. Har du lirat bandy eller? Ja. Jag lirar i högsta liga. Jag var nosad på landslaget precis som i hockeyn. Ja, var det då du fick tröjan? Ja, så här är en gammal tröja. Men sen valde du det andra mot det där, eller? Ja. Nej. Du är taggad? Så in i helvete. Alltså, du... Jag skjuter rätt bra den raketen, vill jag säga. Ska jag ställa mig i kassan, eller? Ja, det är klart. Ja, det är vad fan tror du? Nej, jag hade hoppats på att få chansen ute, faktiskt. Jag gjorde faktiskt ett mål på träningen när jag var 10, så det var... Varför är du ute på sprintträningen? Jag måste ju bli snabbare. Tänkte när jag väntade utvisning. Det är snabbt ja, in i bussen. Ja, jag gillar hur du tänker. Bra. Måste tänka annorlunda. Ni borde inte ta... Det är tv-hästen. Ska jag snacka ihop sen? Här. Backcheck till blå linjen. På tid. Så tänkte jag, då vill han ha en siffra. De har lite att gå på. Liksom. Typ som att det är 2,46 i höjdhopp. Då kanske de i alla fall hoppar 1,70. För att man siktar mot stjärnorna så når man inte trätopparna. Nu jävlar. Det är bara, jag startar när jag vill. Topic! Jag brukar alltid slänga mig mål. Jag vill verkligen in. Nej, där tar jag nog lite snabbare. Vad fick jag? 3-10. Fick jag? Ja, men dit. Men det var fan bra. 3-10 hade jag med dyk.
Han är 3.02. Men så man är inte så långt efter. Comebacken hägrar. Nu ska vi Robin köra här, ska vi se. 4.10! 4.10! En sekund efter mig. Det är rätt mycket på den här lilla korta vägen. Filma in fyrstjärna. Han var ju bingoutropare på Berns bingo förut när det fanns. Lyssna. 2.72. Bingo! Man, jag sa lite grabbar, man har åkt ett par gånger i den här hallen här. Checkade tre stycken, tagit sig förbi, tryckt in på mål. Drog på sig 4 utvisningar på vägen. Ändå hängde. Spela vargen redan då, menar du? Satt så här. Är det Pinne Romströms gamla grillor, ja, eller? Ja, det skönt att fler som tänker på Pinne Romström. Välkommen in. Jag har ju båsöppnat kvar. Det är inte första gången man öppnar bås. Och från den här sidan också. De var riktigt utanför laget alltså. Vem är den här från? Oh, är det gamla tips eller? Det här är fina. Oh. Sorry Jörgen, jag lånade in här. Vad har du i väskan? Det ser spännande ut. Det hade du när du kom. När det var när Färjestad hade Djurgården borta. Då kom han till Jörgen som är sån här. Har Stefan fått smaka på sportdrycken här? Han kanske är lite vinglig då på isen, så ja, vet. Ja, det är okej i så fall. Märks inte, det är samma som han. Ja, men det är bara för att du är len. Ja. Ja, men inte konstigt att man ramlar då. När det är så jävla hål i isen. Ja, det börjar dra sig mot vår. Då är det svårt att hålla isen igång. Nej. Får vaktmästaren jobba lite också. Jag som gammal vaktis vet att det där är drömjobb när man är vaktmästare. Och får gå in på isen och få lite tid. Det kommer vara fin man är glad där. Ja, det är fint att man är med. Det är därför det har gått så jävla bra för er. Nu i år, efter den här tavlan kom in. Det vände då? Det vände. Det brukar vända åt andra hållet för då har vi hälsat på. Ja, vi ser inte på andra hallen. Vi hörs då. Kör hårt. De har ju gått 50 meter ungefär från hockeyarenan. Så kommer man i Örebro, kommer man rakt in i bandarenan. Men så Simon och dunkar till skott på Jocke här, ser jag. Det ser inte så svårt ut. Ah, det går att rädda om de missar. Det här är Joakim Westberg och Simon Folkesson. Båda har varit nyckelspelare när Örebro bandy i år vann 21 av 22 matcher i bandallsvenskan. Och fixade avancemang till elitserien.
sådär, grabbar. Tjena, Fimpen. Lugnt. Det är lugnt, själv då. Ja, det är bara bra. Bättre än dig, antar jag. Det är så mycket jävla frågor om bandy. Målis, du vet inte ens var jag ska börja. Hur ställer man sig ens i mål? Alltså, vem... Ja, det undrar jag också, så det ska bli intressant det här. Alltså, det enda sköna är om folk missar, så man får hämta boll i korg. Ja, det känns... Man ville vara med i gänget och så var man för dålig ute och så var han ledig liksom. Visst är det så här? Bang. Ja, där ser du. Är du vänsterhänt? Nej. Nej. Så jag. Ja, precis. Så där och sen där. Man skjuter ändå så här. Ja. Inte så här väl? Nej, inte så. Nej, men, ja, men det där är det vanligaste skottet? Eller skjuter man så här också? Ja, det kan hända om man kommer för nära mål. Ja. Då hinner man liksom. Men du skjuter de här långa på den sidan? Höger. Jo. Båda. Du kanske vill känna på mig lite skott. Ja. Vi ser vad jag har. Absolut. Mm. Håll i hatten. Den kommer jag sätta upp den i kryssen nu direkt. Det var rätt bra skott. Ja, alltså det där för att vara bland de första gångerna så är jag imponerad. Och där direkt också. Det var bra. På högen då. Han låg till hörnet. De skönaste är här. Pinnen Ahlström. Ja, men där är ändå det ser bra ut, men jag tror att vi kan jag ska hämta en annan klubba till dig så du får känna på. Då tror jag att du hänger upp några kryssar faktiskt. Testa den här. Den skjuter sig nästan av sig själv, så jag tror att träffar bara bollen så blir det nog mål. Ja, den drar lite åt vänster. Ja, eller höger. Ja, men där har du. Det är lite låga den här då, sidan. Det känns jävla lätt för dig. Det var inte det här jag föreställde mig när jag kollade på bandy och målis. Får se när du dammar på lite då. Det är lite skillnad på tryck där, eller? Jo. Oh. Jag tror någon träning till. Vi behöver ju en forward som kan göra lite mål nästa år. Så... Än så länge ser det bra ut. Jobbet är öppet, men jag måste bevisa mig. Den där är fan bra, alltså. Jag kan inte bestämma höger, vänster, upp, ner eller någonting. Jag bara viftar. Men du, frilägen då? Du måste vara helt omöjligt för honom. Ja, och de kommer ju ut som galningar och tar faktiskt vissa, men det är klart att det ska vara mål. Ja, då den är... Gamla klassiska toe-pick-finten. Jag brukar alltid... Får vi dra några straffar? Absolut. Vad är då en vanlig straffprocent, alltså normalt? En på fyra kanske. Ja, det är så pass bra ändå. Ja, det är för att de missar oftare än vad vi räddar. Jag sa i bilen på väg hit att jag skulle sätta, jag lovade att jag sätter liksom 4 och 5, men nu har jag ångrat mig. Ja, men det är ju så omöjligt. Där, lägg upp en liten i nätet. Tur. Det är den bilden fick jag i huvudet innan, alltså när jag skulle skjuta själv. Åh! Fan, jag vill åt det där. Mycket bra jobb. Oj, oj, oj. Nu är du hörner. Ska se om man är hörnspecialist. Fimpen är jättedåligt inslag. Ja, men första ska vi släppa. Ja. Ska vi släppa så här till andra gubben ofta. Nu är jag fel inställd. Den där liten hörnvariant som vi körde mycket i, vad heter det, Baltic Göta förut. Gör man så här som i fotboll? Olika varianter? Nej. Ja, det är nära. Jag försöker sätta in han fintar lite. Kan man göra så? Är det någon som gör det? Nej. Nej. Mycket nytt bra jag kommer. Och så går jag på det tur. Och så ass på den. Då kommer alltid peken så här, det är ditt. Och så mot sekretariatet. Ja. We'll be right back.
Här kommer grabbarna. Det här är Kristoffer Mastomäki och Jonas Arntzen. Askapten Masto gör sin fjärde säsong i Örebro och ska nu utmana mig på straffskytte. Arne, som är den andra norska målisen i Fimpens Resa, ska nu försöka spika igen bandburen. Det där var ingen skräll alltså. Det är inte lätt att åka med grilla. Det är fan inte lätt. Man tog välkomna grabbar. Ja, tack så mycket. Ja, ni som har så jävla nära hit, ni här är lite för sällan. Borde vara... Ja, det här blir kul att testa alltså. Du har aldrig stått i mål i bandy? Nej, men gammal fotbollsmålis, så det kanske har en lite därifrån. Ja, får se. Jag trodde liksom att det ska vara mycket lättare i mål. Sen om det beror på dig eller mig. Vi väljer att säga att han är väldigt bra i mål. Straffpunkten, är den där eller? Ja, känns inte det långt bort? Jo. Och jag tänker att vi kör en straffturnering. För innan vi kom hit så sa vi så här, ingen straff, det blir för lätt. Men jag märkte ju att jag har skjutit ett mål, jag kanske skjuter 20 straffar, inte ett mål. Inte ett mål. Grabbar, jag har fått värma lite. Jag tänker att ni, jag ska ändå vara ärlig, ni ska få lite värmning också, lite tips. Om ni två åker och snackar ett mål i snack, inte så mycket, det är bara att ta bollarna. Så får vi snacka om svåra grejerna här. Ja, precis. Det är bra. Jag åker inte till bollar, kör vi. Aj. Ja, det är ovant va? Ja, men helvete. Ja. Det hade sett likadant ut om jag hade fått på mig på hockeyskridskor. Vilka klubbar ska jag ha nu då? Det är skönt att Ansén sa att han hade suttit hemma och grindat YouTube-videos på bandmålis. Han har varit taggad för det här. Kolla målisar, de har alltid något speciellt bond liksom. Ja, de hittar varandra direkt. Ta det där på någon kafferep sen, grabbar. Mer då? Sätt den där nu, direkt. Vad man står! Nej men fy fan! Oh, jävla tryck! Vilket skott! Har du något eller? Jag kan göra det. Ja, men precis. Böj lite på knäna. Och sen försök bara träffa under bollen. Och sen skott. Ja. Skön lagkompet. Ja, men det är på en dålig målvakt så går den där in. Är du med då, Arne? Jag är med. Ja, det där var ju bättre. Åh, oh, shit alltså! Vad bra räddning! Det här var bra räddning! Åh! Jävlar! Det här var bra tryck alltså! Gjorde ont! Det är tvärlugnt var det. Bra snack. Ja, nu han har maskerat formen hela jävlar! Jag var igen mig själv igen. Men vad händer? Jag är lugn, jag behöver inga fläsor. Hur toe-pickar man inte? Vad ska liksom... Jag tror jag måste lyfta på fötterna mer kanske. Här kommer han. Där ja, där har du. Stomäki. Dumpa då! Oj! Jävla kallt! Nej men vad fan, det är så stort! Du, Fimpen, han har en tendens att säga innan vart han ska skjuta. Okej. Okay. Så jag står och pekar lite. Det är jättebra. Och du då, vad är du för planer nu? Nej, men det är gubbhörn. Det är alltid gubbhörn. Ja, det är gamla regler. Lika som ute på hockeyrinken. Likadant. Samma gameplan här. Ja, är det bra? Vi ändrar inte det. Straffarna har varit sådär. Jag tänker... Två backhandskott låga. Leder vi med 2-0, då kommer jag bara gå på lägga snyggt. Mm. Alltså jag tror min problem är ju att få dem, jag kommer slänga bort 3 skott som jag kommer missa. Så de 2, de måste verkligen vara bra när jag väl får till dem. Vad tror du, låga eller? Är det bättre på hand? Låga långt ut. Jag kan inte sikta ut eller jag kan, alltså jag har den här träffbilden. Är jag där någonstans, den här ytan, då är jag glad. Så jag kommer börja med backhandskott för det tycker jag är snyggare. Ja. Kanske skicka en mot huvudet och visa lite vem som bestämmer och sen... Mm. Gå på någon hög. Det är ändå snyggt liksom, ribba ut. Ja, men jag kommer eller gå på hög. Jag kommer att tänka att du får stänga igen. Om inte han maskerar får mig ruggigt bra så är jag minst lika bra skott som han. Jag ska rita en hörntaktik. Det är jävligt onödigt i straffturnering. Ja. Men det kan ändå vara bra att ha med sig. Pang. Uppställning på linje. En herre som vi snackade om förut, han åker bara ut. Han har ju bara en uppgift den här. Mm. Åka ut dit, viska vem du ska skjuta till, eller hur? Mm. Och det är inte ens som skoj, utan så är det. Ja. Sen vad gör han sen då? Åker tillbaka och ställer sig här. Ja, han åker hem. Han åker här och så ställer han sig där och håller sin käft. Ja. Och sen... Fint, fint, bang.
4-0. 4-0. Ja, då kör vi, boys. Förutsättningar. Masto och Anchen mot mig och Jocke. Simon peppar mig i skyttet. 5 straffar var. Vid lika blir det saddenstraffar. Vi klunsar vad som börjar. Vill du börja eller inte? Du börjar. Okej. Okay. Vad träffar mål? Ja då, vad bra. Så jävla bra placerad också. Ja. Och hård. Fan ska jag gå på höger för. Oh! Oh! Bra räddning alltså. Ja. Psykiska spel. Psyka utan. Ja. Nej, han får det. Aj, aj, aj. Det var ju petstraffen. Vad gör vi? Ska vi ta av med det? Ska vi köra på det här? Här är no mercy. Oh. Ah, mitt i mål! Ja. Dåligt. Det luktar saddenstraffar. Gubbhörnet. Nu, det här jag är född för. Avgörande straffar. Äckligt nära. Straffspecialist. En mål räddning behöver jag. Jag har fått 4 redan. Ja, jag behöver en till. Han är för jävla skott. Viktig straff. Oh, vispen. Han missade. Åh, jag trodde det gick in. Det såg ut som en balja. Sadden straffar. Det är många bra här. 4 bra lirare här, så det är... Åh! Jajamän! Slagga. Nej! Det här, precis som vi har snackat om. Precis som vi hade snackat om. Nej, tack grabbar. Det var jävligt kul. Men fan vi chokade på... Ja. När det väl var... Vi har stått och spelat krysset in hela tiden här. Sen när det blev lite allvar, då är vi dåliga. Det är det. När kameran var av var vi riktigt... Ja, då var vi riktigt bra. Då tog inte ditt skott. Det här tog du ändå som nybörjare. 5-6 från ett proffs. Jag är väldigt nöjd med det. Det är långt över vad jag har här inne, så det är... Ja, men då har ni ju nära om det är någon som skadas som mål. Så det är bara ringa. Absolut. Det är fan vägg i vägg. Ja, det är kanon. Nej, ni ska inte gå ett lottlösa härifrån, grabbar. Klassisk bandyportfölj, såklart. Få på de här. Du kan volta. Inte ett nytt under solen. Jag är och kommer alltid förbli en straffspecialist. Masto bjöd på några fina svingar. Men bandy eller skridskospurt spelar ingen roll. Jag är helt enkelt bäst när det gäller. Arne kanske skulle lägga klubban på hyllan och glida in på den större isen. Jag menar, norska bandemålen så växer väl inte på träd. Han har ju en fin läromästare i Jocke. Får se om Simon snappar upp några av mina revolutionerande hörnvarianter. Så kanske de lyckas bli obesegrade nästa år. Kul förresten att Kåberg sparar tavlan. Han kanske till och med vill rama in min straff också. Dags att knälla ner grillorna i portföljen och dra hem till Stockholm. Kickoff! Nästa stopp, Djurgården. Eller vänta. Först måste jag ju damma av mina målskills. Hur hårt skjuter du? Hårdare än sådär, antar jag. Ja, lite hårdare. Ja. Du får nog flytta ut några steg. Absolut. Sen när du ska dunka på. Självklart. Och inte här. Nej, jag lovar. Helst. Snyggt. Ska jag ta i hårdare eller? Ja, lite hårdare. Sätt dem bara.
Va? Bra! Oh. Perfekt! Inte ens retur släppte du. Är du redo för lite straffar? Ja. Ja, okej. Okay. Vad sa du? Straffar? Ja, jag siktar i ditt högra kryss. Helvete! Ja. Tog jag den? Nej. Har tagit tre raka. Helvete. När har du? Oj, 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 vilken säng. Fy fan, vad läskigt det är alltså. Jag är livrädd. Tjenare. Det är bra. Vad fan gör du här då? Tänk dig i C-more-studion. Fan bort med Wikegård. In med dig. Ja. Eller? Men där förstår jag att du, han kunde få jobb där. Men han snackar ju så mycket skit. Oj, oj, oj! Fick ni med den eller? Nej, nu får jag fastna. Nu avgörs det. Kom igen, Mattas! Missa inte nu.